Skynda dig på, Anders. Emil! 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 Kom, han är här. Emil! Vänta! Vadå? Emil, kom tillbaka! Du, grabben! Vänta! Åh, oh, jag längtar efter att bli asfull. Har ni försökt länge? Nej, det gick på första försöket. Försöker ni, eller? Och har man 3000 kronor fattigare? Ja, men allt är en enda stor fattigdom, Micke. Ja. Och det beror på kvinnorna, vet du det? Alltså? Ja. Kvinnor, denna mörka kontinent. Jag ska aldrig mer låta mig röras av en kvinna, det är som är säkert. Vadå? Nej! Nej, men inte, nej, alltså inte, jag är inte gay. Nej, men man blir ju inte bara gay så här, jag är gay. Nej, förresten säger inte jag något fel i att vara gay. Vi har ett regnbågskväll här i församlingen. Du, grabben! Hur långt är en ros så kommer jag alltså simma i kapp! Du måste komma tillbaka, Anders kommer jag hoppa i! Det fattar du, Ulla! Du är skitfull ju! Åh, jävla jävla helvete! Jag ska ha... Emil! Vad fan? Emil, vänta! Raket gärna! Emil! Men slipper du inte undan, ditt fanskap! What's wrong with me? Everything was so perfect. And I ruined it. I'm a horrible person. Oh, you're not horrible. But I couldn't do it. If you can't do it, you can't do it. Vart ska du någonstans?